bestämde mig en morgon för att koka mig ett ägg. För det är en rätt aptitlig rätt att äta. Men så tänkte jag, tänk om det stänker vatten på min vägg. Och om väggen inte klarar någon veta, ja då finns det risk för mögel. Och då måste väggen rivas. Och då får jag bo någon annanstans en tid. Till exempel hos min mamma, men där har jag svårt att trivas. För det bullrar så från grannarna bredvid. Så för att kunna koka ägg, så var det bäst att skriva brev till mammas grannar att de lät på tok för mycket. Men så tänkte jag, tänk om det var en hetsjakt jag bedrev, så att grannfrun blev psykotisk under trycket. Och tänk om hon lämnar hemmet och sen driver runt förvirrad i en tunnelbana strax utanför stan, där hon mumlar sitt håll käften och blir skrattad åt och stirrad på, men smaken sitter själv med två små barn. För i så fall växer barnen säkert upp till kriminella och sen rånar de en ensam pensionär. Och i så fall går nog folk förbi hans hus och hör han gnälla, och sen tror de säkert att det spökar där. Och när spökryktet har startat lär det spridas överallt, tills det fullkomligen dominerar TV. Och sen får nog journalister inte skriva minsta spalt om de har något mer än spöken i sitt CV. Och i så fall finns en risk för att de inte rapporterar att ett lågtryck tar sig in ifrån nordväst. Och i så fall finns en risk att jag går ut och promenerar utan att ha på mig regnrock och sydväst. Så när människor vill veta varför jag har paraplyn och min sydväst och rock och stadigt fiskarskägg, fast det där så vackert väder, ska jag peka mot mitt kök och säga, jo jag tänkte koka mig ett ägg.